Det är onsdag och då vet ju alla att det är dags för succéprogrammet 3S där vi tittar på V86 för kvällen och det som står på menyn idag är Bergsåker och som vanligt då Solvalla, 4 lopp var. Och den som har koll på Solvalla, det är Anton Stöckel. Anton, hur mår du idag? Ja, lite småkrasslig i halsen, men det är okej. Okay. Mm. Och vad tycker du om V86 överlag när det är delat på två banor så här? V86 Express tycker jag är jätteroligt faktiskt. Framförallt själva spelformen som alltid har potential till att ge bra betalt. Och som vanligt så vet ni att vi tittar på en spikhäst. Vi tittar på ett lopp där det ska skrälla ordentligt och så ser vi till att ta bort en av de mer betrodda hästarna som vi inte tror på. Vi börjar med spiken. Vi börjar alltså på Solvalla och där har Anton hittat den som han tycker är den bästa spiken i V86-6. Och vi har alltså personal goals där. Varför är det så, Anton? Jo, det är för att det är väldigt bra förutsättningar den här gången för personal goals. Dels har vi Carl-Johan Jeppsson från spår 1. Carl-Johan är en av landets skickligaste voltstartskuskar. De utvändiga hästarna, de är inte så snabba. Utan Carl-Johan ska kunna vända bort det övriga och placera sin häst i spets. Mm, så här vintertid, Carl-Johan Jeppssons form, vad tycker du om det? Mycket bra. Han håller hög, jämn form hela året. Det är väldigt, väldigt bra kusk. Mm, bra. Är det någon annan som du tycker kan vara största hotet i det här loppet? Ja, alltså största hotet tittar vi nog ändå på bakspår där i 9 Fighter Marke som körs av Orian Kihlström för första gången. Vilket är intressant att Orian hoppar upp bakom. Men det som är med personal goals är att han kommer ta sig till spets senast visst. Han fick det lite serverat den gången. Men å andra sidan, vem ska göra jobbet i det här loppet? Jag vet inte, det finns ingen som kan sätta upp något riktigt tempo mot honom. Och som ni vet på V86, det är 8 lopp och då är det bra att hitta några fina spikar. Så vi går för nummer 1 i V86 Personal Goals. Då är det alltså dags för skrällloppet som vi ska hitta en skräll i såklart. Och där har Anton valt att gå på V86-4. Och vad kommer det sig? En enkel anledning. Det är lärlingslopp. Och dessutom över lång distans. Vilket innebär att de måste bedöma tempot. Inte över kort, inte över medel, utan under hela den här vägen. Det är en del eller många skickliga bra kuskar med som kommer att ta för sig framöver. Men många av de här hästarna som är betrodda måste köras på chans. Mm. Och när man kör på chans så gäller det att det ska klaffa. Det gäller att man har det där lilla, att man har det i ryggmärgen för att ta rätt beslut vid rätt tillfälle. Om vi ser på en sån som 2 Last Revenue som är betrodd måste köras på chans. 7 Tushurvif måste också köras på chans. 10 Cesar FC är den som kan göra en del själv i loppet. Men å andra sidan, då måste det också klaffa från bakspåret. Om vi ser en sån som 11 Vincent Chase till exempel, behöver också spara sin speed väldigt länge. Och Vincent Chase har vi anledning att komma tillbaka till. Jättebra, då vet vi att vi ska måla på ordentligt i V86-4 på Solvalla. Då har vi den tredje delen i detta programmet från Solvalla-delen med Anton. Och där ska vi alltså titta på vilken häst vi ska ta bort, chas som vi kallar detta. Och det har du valt att göra också i V86-4. Precis, som jag sa, vi ska ha anledning att komma tillbaka till 11 Vincent Chase därför att han blir väldigt överspelad i det här loppet. Anledningen, den stavas Magnus A. Ljuse, en av våra främsta lärlingar just nu. Han tar för sig allt mer både på V86, V75, alla stora spelformer. Magnus är väldigt duktig, men hästen, den hänger med, gör bra lopp, vinner då och då, men måste köras på chans som sagt. Och kör man på chans måste det klaffa. Han höjer sig inte något väldigt. Det är 11 andra ekipage med i loppet. Som sagt, det är Magnus A. Ljuse som drar sträcken till sig här och det är fel. Han ska inte vara så hårt betrodd. Vi kan väl säga då att det är ju läge för skräll här. Så målar man på ordentligt så är det klart att den kan vara med. Men man ska absolut inte spela få sträck eller kanske absolut inte spik då tycker du? Nej, absolut inte spik. Och sen kanske man, om man står sig vid de här procenten och inte går ner någonting. Då hade jag faktiskt valt att ta ett annat skrällsträck istället för att sträcka Vincent Chase till den här procenten.
Vi får se om Magnus A. Djuse ligger kvar på sina 31% som han är i nuläget när vi spelar in detta. Men som sagt, Vincent Chase kanske vi struntar i idag alltså. Vi gör så att vi passar över till Timpas som har koll på Bergsåker. Timpas, hur är läget med dig? Det är bara fint. Solen skiner här i Örebro och ja, det känns ju skönt. Vi har V86 framför oss ikväll. Vad tycker du om V86 jämfört med V75? Ja, jag vet inte vilket som är mest inspirerande. Det är lite olika från omgång till omgång, men just V86, där kan det ju hända väldigt mycket med. Det kan vinna fyra favoriter och så händer det någonting i två lopp och det blir väldigt hög utdelning, så att det är ett spännande spel. Och du har fått uppgiften att titta på Bergsåker och vi tittar först på den som du har valt som bästa spik och det är häst nummer 1 i V86-1, Vanessa FB med Ulf Olsson. Varför har du valt Vanessa FB? Ja, det är en spännande häst, har visserligen ingen fin programrad, men hästen är bättre än så, också sträckad på under 20% och det känns ju spännande tycker jag. Den här gången blir det Jänkavagn och Googles, gick med öppet huvudlag och vanlig vagn senast. Startsnabb häst, innerspåret är perfekt. Har vunnit 2-2 i Sverige från den positionen. Jag tittade även på en Italien start som han gjorde innan han kom hit. Spetsade då enkelt från just innerspåret. Och det ska vara bra chans att hålla upp ledningen här. Har 3 av 7 med Ulf Olsson i vagnen. Han körde också senast när ekipaget vann i september där. Nej, det här känns som att det blir snabbt till ledningen. Och sen ser jag inte någon som har häst nog att gå upp och trycka. Och det borde kunna bli ett lugnt inledningsvarv. Och då får de svårt att hämta in Vanessa FB här i inledningen. Den som är mest betrodd i nuläget är ju nummer 3, Scarlets Mirakel med Niklas Westerholm. Som har mer än dubbelt så mycket sträck på sig. Men du tror alltså inte att... Du tror Vanessa är bättre? Ja, med tanke på löpningsscenariot och de här förändringarna som Marcus Pihlström gör inför den här starten. Gör att jag tror mycket på henne att hon ska leda inledningen. Det är lika bra att ta ställningen direkt här. Det är helt underbart med 8 lopp och man hittar en så pass fin och ganska lågt sträckad spik i början. Så det vore ju fint om den kunde sitta såklart. Ja, vi försöker att greppa omgången och det är flera andra garderade där spikar vi. Ett lopp som förmodligen ska garderas ganska duktigt är då vårat skrälllopp V86-5 har du valt här och det är 4-åringslopp. Vad är det som gäller här, Timpas? Ja, sträcka på så mycket plånboken tillåter. Det är väl mitt tips. Favoriter 2 Timorol, 42% just nu. Kom från 2 riktigt bra segrar innan han galopperade senast. Han var orytmisk och han galopperade till slut. Det lämnade en hel del frågetecken. Tränaren byter nu också huvudlag från ett helstängt till ett öppet. Och det tyder på att det är någonting som inte är riktigt 100. Han har också bara 5 starter i ryggen. Nej, det här är en favorit i fara. Det är 2 hästar sträckade utöver honom. Så är det 8 Knifetime Hall. Spår 8, hästen är inte speciellt startsnabb. Han kommer att få problem med positionen härifrån. Och sen nummer 10, Burn Dominion, som är också en bra häst, men har väldigt svårt att gå felfritt. Och bakspåret, det varnar vi för, eller tränaren rättare sagt, varnade för att det inte var någon fördel. Det är 3 hästar som är sträckade i det här loppet. Det finns frågetecken runt alla 3. Här garderar vi. Vi har ju 12 hästar var med från början, 2 i strukna. Så 10 hästar i loppet, är det så att man har råd med det, så rekommenderar du nästan att man ska ha alla 10, eller? Vi målar på så gott det går där. Jättebra. Då har vi kvar en del från Bergsåker och det är det som vi kallar chas. Och där väljer vi ut en häst som är lite för hårt betrodd, som du inte tror förtjänar de procenten. Och det är nummer 7, Soropa i V86-7 med Robert Dunder. Varför är inte den tillräckligt bra? Läget är inte speciellt bra. Hästen kan öppna, men det finns många startsnabba hästar invändigt. Och här blir det positionsproblem garanterat. Jag fattar ingenting. 35% på den här hästen. Segrarna som hästen har tagit, det är i betydligt enklare miljö än vad som bjuds den här gången. Sen finns det också ett stort frågetecken. Hästen går ifrån vinterbana till grusbana ikväll. Det blir visserligen brodd. Men det är ändå jag tycker att det är en klar nackdel. Med tanke på läge och de här förutsättningarna. Nej, den här sträckar vi inte.
Jättebra. Sammanfattningsvis då har vi ju valt ut tre lopp att titta lite extra på. Ser du fram emot kvällens lopp, Timpas? Ja, det gör jag. Det finns många roliga idéer som jag har. En som jag inte nämnde var i V86 femte loppet, där det här skrällloppet. Där skulle jag vilja höja upp nummer 9, Bastian Boom, som årsdebuterar för Svante Båt. Det här var en riktigt bra häst som gjorde två riktigt bra starter under 2019. Han tränar fint inför det här loppet och har ett bra smygläge. Bastian Boom kan vara vinnaren i V86-5. Jättebra att få lite extra tips i något som vi kallar skrällloppet. Och det blir ju så, när han står kvar på sina 7%, så vore det ju en fin siffra också att få in. Ja, men absolut. Det är de här som man får betalt för. 7-8 och under där, så är det ju väldigt bra om man har med dem på kupongen och vinner. Då ser vi fram emot kvällens lopp och tackar dig för dina tips, Timpas. Ja, tack själv och lycka till alla som sträcker. Då tackar vi Timpas för de fina tipsen från Bergsåker, och här har vi då en sammanfattning på de 6 tipsen som vi har till dagens V86. Anton, känns väl alltid spännande på onsdagar. Vad säger du om vädret idag? Det är ju rena rama vårvädret ute. Vi har ju sol i Stockholm idag. Vi får se hur det blir på Bergsåker. Det fanns väl viss risk för nederbörd där uppe. Men Stockholm är vårväder i, så att banan ska kunna vara fin ikväll. Och för de som är lite sugna på att se trav, åk till Solvalla om ni har möjlighet. Eller Bergsåker om ni har möjlighet till det. Det är fint att besöka banan, och man ska kanske passa på när vädret bjuder så här fint. Då tackar vi för oss och vi önskar er lycka till med spelet ikväll. Lycka till.